Tjena! Rätta tryck på den när den annars stängt dörren. Plan 0. Första vi drar hissen, jag ser från hissgruppen. Fläkt. Mm. Varför är den inte på för? Är det så den drar sig? Är det hydraulisk? Ja, det är den. Och tycks. Ja, och säfte. Någon ner i de här enda hissarna? Det finns servicehissen när jag någonstans också. Halkar ner till tvåan? Det är fort innan någon annan kommer. Titta, klöven. Och en klassiker. Nivåsvisa. Känner att den... Ja, jag känner. Det är ganska härlig faktiskt. Skulle det känns som att den gör mer och mer. Jag blir för mycket. Jag mår illa. Och du gillar den eller? Nej, jag var lite läskig. Åker upp till 7:an. Trean. Och så byter vi. Dörrarna, den andra funkar inte. Och jag tror det är styrningen som ligger bakom. Att den väljer en hiss. Så måste vi skicka iväg den här i så fall. Kan du inte ta på den? Den nöt ju också. Jag var beredd på att det kom en skubba 1985. Skubba, du bara dog. Nej, det är en traction. Det är en traction. Vad säger jag? Vad säger linor? Ja, men det är ju hydraul. Du ser ju hjulet där. Okej. Okay. Ser hjulet där? Ja, jag ser det. Det är ju en sån här... rephydraulisk. Rephydraulisk? Roped hydraulic. Vänta, de här säkra åker ens. Jag kommer säga om det är 7 eller? Ska vi gå ut och kolla då? Nej. Nej, det gör vi inte. Vad är det ska göra? Vi tryck på tvåan. Nu kommer vi. Det funkar den inte. Den åker ner dit, men kanske knappt är felkopplad. Sen 85. Känner att det skumpar. Den här skumpar inte lika mycket. Ja, det är väl bra det. En gång är nu slutet. Jag tror inte fyran. Vad ska vi fyran göra? Ja, fråga inte mig. Då åker vi till 3. Tycker jag. Se om den här funkar. Ja, den funkar. Fina hissar. Det är ju skönt att de har varit sena hissar. De ska moderniseras också, tror jag. Jag skulle inte förvåna mig. Aussug. Tyssan man, de är ju ens bussarna. Men man har gjort hissar också. Jag har sett i Tyskland. Den här hissen lämnar... Och i Danmark också. Den lämnar mig.